Robert Miss Jackson. All right, det är dags igen. För nu är det dubbelmöte mot Rangers i kvartsfinalen i UEFA Europa Conference League. Men först vill jag bara presentera lite nyförvärv. Vi har lite gått crazy, kan man väl säga. Vi har nu värvat för 32 miljoner, som är ganska mycket mer än vad vi hade förra avsnittet. Och jag tar väl de dyraste till de billigaste. Jake Larsson värvade vi in från Örebro. Jag har kollat på honom många säsonger och jag tycker han har stats som sticker ut. Det är acceleration, det är fart, det är finess, det är dribblingar, bollmottagningar. Hyfsat beslut, bra beslut, som är bara 23 år. Och gjorde mål i sin debut för klubben. Sen har jag även värvat in Gustav Berggren, en spelare som mina scouter har rekommenderat till mig från nästan dag ett. Även han kom in och gjorde väldigt bra i debuten med en debutassist. Ser jättefin ut och ger oss verkligen bredd på mitten, som kan vara viktigt om vi ska spela så här i Europa och allsvenskan samtidigt. Strandegård visade förra avsnittet. Sen värvar vi också in Eddie Sylisufaj, som jag har funderat på att värva väldigt, väldigt länge. Han sticker inte ut, men jag tror ändå att han kan vara ganska bra. Gjorde ett mål i premiären och debuten. Och 7,1 i betyg. Jag har även värvat in Josef Baffo, som var med och vann U21-EM med Sverige, va? Kommer från Halmstad, där han har varit oerhört stabil i två säsonger. Och nu ska han förhoppningsvis vara stabil för oss också. Även där, ge oss bredd så att vi inte behöver ta in Viktor Kryger någon gång i framtiden. Så att Josef Baffo ansluter. Är det någon? Ja, och sen kanske årets värvning. Vi får in Bonke Innocent gratis. Han bara låg där på en free transfer och han har inte så jätteöglädd. Okej, 160 000, men vi har spelare som har mer i lön. Och Bonko, alltså, han är redan värd 16 miljoner. Nyckelspelare för allsvenska lag och han kommer spela defensiv mitt för oss. Helt fantastisk värvning. Men det är alla vi har gjort. Vi har också släppt lite spelare, men det är ganska oväsentliga. Den största försäljningen är väl Isak Magnusson, som jag tyckte, Mia Klarsson som hade kommit in, och även Baffo och liknande på högerbackarna. Så kände jag inte att Isak Magnusson var så jätteviktig att ha kvar, och jag ville hellre sälja honom för att, ja, vi behövde skala av laget lite. Men nu är det Rangers, inga andra, och det här kommer vara laget som ska göra det. Jag kommer göra ett byte dock, så är nu. Vi kommer sätta in Rindom istället för Löfqvist. Men i alla fall, Hägg Johansson, Stenmark, Ekrot, Aliti, Olsson. Eller ska Kastegren spelar i defensiv mitt. Kastegren, Rindom, Kairinen, Strandegård, Jansson och Maxwell. Jag kommer byta plats på dem, för att Strandegård gjorde mål på sin högerkant. Och tänker också sätta in Frigstad istället för Röse. Men då kör vi. Som sagt, att vi har kommit så här långt, det är helt fantastiskt. Jag tror faktiskt, trots hur bra vi än har varit, så tror jag faktiskt att det tar slut här. Men jag tänker inte säga att någonting är omöjligt efter att vi har slått Schalke och Zenit. Så att vi kommer att göra vårt bästa, förhoppningsvis kan vi få med oss ett bra resultat, inte släppa in för många mål på hemmaplan och ha hyfsat utgångsläge till borta matchen. Men ja, det känns otroligt svårt, och Rangers öser på. Jag har ju mött dem här när jag har spelat i den skotska ligan, och Kastegren orsakar straff i fjärde minuten. Och det kommer vara straff, det är jag säker på. Japp, det blir dömt straff, och ja, det är inget bra utgångsläge. Hagi sätter den. Och det är 1-0 till Rangers efter 4,5 minut. Hade kunnat sluta bättre. Eller hade kunnat börja bättre. Kairinen då, ska vi skapa någonting? Jansson gör det jättebra. Jansson, Reed med en ganska lätt räddning i slutändan. Men vi skapar i alla fall någonting. Jag vet att vi kan spela jättebra. Jag glömde visa premiären mot Örebro i Allsvenskan, men jag kan visa det efter den här matchen. Hägg samlar upp. Det finns mycket yta ute på kanten. Slår bort en ganska slarvigt. Kamara, Kent. Och Hägg med en räddning. Jansson ser het ut. Jag ska försöka få till fasta situationer tydligen, vilket, ja, absolut. Edmundsson. Vi bryter och... jag kommer försöka vara lite mer uttrycksfulla också.
och inte utnyttja vänsterkanten specifikt. Se om vi kan skapa någonting innan halvtid. Okej, vi har inkast Dennis Olsson. Dåligt till Trippier. Kairinen. Och rensas bort. Den har vi. Aliti. Bra brytning. Maxwell Rindo. Maxwell, sätt den då. Maxwell. Han är svinsur på mig för att jag fortfarande bytte ut honom i senigt matcher. Men han gör 1-1 mot Rangers, så det är kvitterat helt fantastiskt. Aliti, vilken aktion han gör. Och sen är det jättefint Rindom som jag talar om gott om varenda jäkla match. Och sen är det ett kanonavslut från brassen. Och vi har en hörna. Ska vi ta ledningen? Dennis Olsson. Nickas bort. Strandegård där. Dennis Olsson. Maxwell. Säg inte att det är offside. Det är offside. Men vi ser heta ut. Vi ser heta ut. Det ska gudarna veta. 1-1. Som sagt. Vad som än händer så är det här otroligt. Strandegård ser lite dålig ut. Vad har vi sätta in? Jag tänker sätta in Noah Chamoun ute på högkanten, som jag tycker imponerar ganska ofta när han spelar. Det är Rangers som har bollen, och jag vet att de kan göra mål när som helst, från vad som helst nästan. Edmundson, King, Jack, Morelos. Nu ser det farligt ut. Kent kommer förbi ute på kanten. Kent gör sitt 10:e mål för säsongen. Och ja, det ser tufft ut för oss nu. Jag ser att Kairinen spelar ganska dåligt. Jag drar ner honom lite mer understödjande. Se om man kan vårda bollen lite mer istället. Kamara, Morelos, Hagi, Morelos och Hägg med räddning. Som sagt, vi har ju inte här att göra egentligen. Chamoun, kan du vara först? Nej, Kamara är först. Jag tycker det var en bra tackling, men det var det tydligen inte. Kommer dra mer, lite mer rakare passningsspel. Bredda lite mer och ja, men försöka skapa någonting nu i slutet. Kairinen har varit så pass dålig, så jag tänker sätta in Frigstad istället. Se om han kan skapa någonting i slutet. Men jag kommer vara nöjd med 2-1. Då lever matchen ändå, även om det är väldigt lite. Så lever den, men Hagi kommer fri och Hägg räddar. Men jag tror det var offside. Right, vi har ett 2-1 underläge att hämta in i Glasgow. Vilket jag, ja, tror ni att jag kommer lyckas? Det tror inte jag. Men som sagt, jag ska visa nu hur det gick i första matchen. Vi utklassade Örebro med 3-0. Sylifsai, Jake Larsson och Dennis Olsson gjorde alla målen. Vi kan väl gå in och kolla bara statistiken för matchen. 3,87 i expected goal, 22 skott, 9 på mål, och de hade ett skott i matchen. Bergen spelade jättebra, Jake Larsson också, Baffo, Aliti, Olsson, Stenmark. Det var en jäkligt fin match. Jag spelade Petersen i målet, men jag kommer spela Falkenberg off cam, och så spelar vi Rangers matchen i det här avsnittet. Synto. We're back. Vi vann mot Falkenberg med 3-0. Easy peasy, lemon squeezy. Tom Strandegård, Henrik Löfqvist och August Erlingmark gjorde mål i matchen. Och ja, vi kan väl bara, för att ni ska se hur dominant det var, se hur många skott Falken hade. 2 skott mot våra 13, 5 på mål. Var lite slösaktiga kan jag tycka. Sylifisai missade som sagt en straff också. Men det ni är här för, det är matchen mot Rangers. Och därför kommer jag visa den. Laget kommer vara... vi kommer byta på dig. Strandegård, Jansson. Fast jag kommer byta plats på dem. Maxwell, Chamoun, Kairinen, Gustafsson. Fast Kastegren går upp där. Löfqvist stannar kvar. Aliti, nej, jag sätter in Ek. Nej, Löfqvist får fortsätta. Röse går ut och in med Dennis Olsson. Och sen Lukas Hägg och Stenmark. Och får väl vara kvar då. Det här laget: Hägg, Johansson, Stenmark, Löfqvist, Aliti, Olsson, Kastegren, Chamoun, Kairinen, Jansson, Strandegård och Maxwell. Kom igen nu, låt oss drömma och leva i den här fantasin lite till. Ja, låt oss drömma i alla fall att vi ska slå de här jäklarna. Men som sagt, de leder med 2-1 på bottaplan, efter bottaplan. Så att vi måste ju minst göra två mål, vilket känns väldigt tufft. Okej, de har ett inkast i offensiv. Gör de mål, det ändrar egentligen inte kravet för oss. Kent är nära. Gör de ett mål så måste vi fortfarande göra två. Det är bara att vi inte vinner på om vi gör två mål.
Och jag är ganska säker på att de kommer göra minst ett mål. Så att, ja. Att vinna på 2-0, det tror jag inte. Men vi ser ändå hyfsat stabila ut än så länge. Framåt skapar vi absolut ingenting. Men ja, helt okej ser det ut som. Helt okej, man kan ju få ett litet slumpmål på en hörna eller någonting. Men första halvlek har varit otroligt tam från vår sida. Men vi har ju inte fått dem att skapa någonting i alla fall. Så det får väl ändå ses som positivt. Jag drar ner Kairin är lite mer understödjande. Det kan verka konstigt eftersom vi ligger under, alltså måste göra mål. Men jag tror att han kommer prestera bättre. Jonathan Rindom ser motiverad ut, så jag sätter in honom istället för Chamoun. Och så hoppas vi på att det kan skapa oss lite lägen. Okej, absolut ingenting händer. Ingenting. Jag tänker sätta in Frigstad och dra upp honom. Nej, han kunde inte spela där. Rindom kan spela där uppe. Och sen Kastegren, så vi spelar en 4-2-3-1 istället. Rindom kommer komma in. Han kommer komma in som en offensiv spelfördelare på anfall. Maxwell går in som en offensiv spelare forward. Fast vi sätter in Ville Nilsson. Helt otroligt om han skulle göra någonting. Och sen sätter jag in Kastegren som en bollvinnande mittfältare. Det är väl det vi får göra helt enkelt. Och sen får vi gå lite mer offensivt antar jag. Kom igen, gör ett mål då. Ett läge i alla fall. Vi skapar ingenting. Ingenting. Jag ändrar lite taktiskt. Försöker göra oss lite mer direkta. Men ja, det är här äventyret tar slut. Jag ska väl ändå pusha upp målvakten. Om det skulle kunna gå på något sätt. Målvakten går fram. Täck målvakt. Boom. Och så jobbar vi för att få fasta situationer. Ja, men det är ju, men jag går väldigt offensivt så att vi i alla fall kan säga att vi har gjort det. Klockan tickar och vi skapade absolut ingenting. Tyvärr. Men kvartsfinal i den här jäkla turneringen och åka ut mot Rangers är ingenting man kan vara missnöjd med på udda målet. Men det är allting för detta avsnittet. Tråkigt slut, absolut. Men nu kan vi verkligen fokusera på... Vi kan verkligen fokusera på ligan och jag tror att det här kan vara säsongen vi vinner. Jag tror det. Men tack för att ni har tittat. Ha det bra och så hörs vi nästa gång. Tja tja. Tja tja. Nej men vad fan. Ha det bra. Tja tja.